Jag har hört dig prata om de här bieffekterna bland annat, och jag tycker att det är ju inte konstigt. Alltså, de är egentligen inga bieffekter heller, utan det är ju för att vi alla är kulturella varelser. Och oavsett om vi tror det eller inte, en del av oss, så undgår ingen människa det. Så därför uppstår de här bieffekterna när vi satsar på konst och kultur. Och jag är jätteglad att höra att din syn på det. Att det. Och vi har ju nu våra 10 konkreta förslag som vi ska diskutera. Men först ska du få säga väldigt kort då, dina viktigaste åtgärder om du blir kulturminister efter valet. Vad skulle det vara? Jag kommer att rämma till med en utredning faktiskt. En utredning? Ja. Ja, det är faktiskt det allvarliga. Alltså, det låter ju jättelarvigt och det kanske inte låter så handlingskraftigt. Men det är faktiskt så att svensk demokrati bygger i stor utsträckning på att vi faktiskt inte bara fattar beslut så här rakt ut i luften utifrån vad vi tycker. Utan att vi faktiskt undersöker lite grann hur de besluten ska bli så bra som möjligt. Och sen så ett sånt förslag ska också gå på remiss till folk som faktiskt jobbar med frågorna, som kan den här verksamheten. Och så ska det tillbaka till oss som sen ska fatta beslut. Och vad jag vill göra, det är en ny kulturutredning. Därför att jag tycker att den här kulturutredningen misslyckades med sitt främsta syfte, nämligen att skapa helt nya villkor för konst och kultur, att öka utrymmet för konst och kultur i samhället. Och jag är inte alls säker på att jag skulle få med mig Socialdemokraterna och Miljöpartiet eller eventuellt andra. Har ni diskuterat frågan? Nej, det har vi inte. Men jag tycker att en ny kulturminister ska visa handlingskraft genom att tillsätta en utredning. Okay. Och då kanske du också är beredd att göra bild- och formkonsten till ett prioriterat kulturområde efter valet. Ja, och där känner jag mig väldigt trygg med att vi faktiskt driver just de frågorna väldigt hårt. Och förutom medverkande utställningsavtalet som vi var inne på med Gunilla och som är oerhört viktigt att det följs, så har vi också den individuella visningsersättningen som släpar efter och som måste höjas. Och en nationell strategi för bild- och formkonst tycker jag faller väl in om man pratar om just de här delarna. Och om 1%-regeln. Så har vi ju liksom många delar som behöver sammanfattas i hur ska vi i samhället se till att de här efterlevs? Hur ska vi se till att det blir som vi har tänkt? Och att det inte bara blir fina beslut som vi har fattat men som sedan inte följs. Vi ser det här som jätteviktigt, och du ringade in några av våra viktiga frågor. De redskapen som vi ser skulle kunna förbättra både konstnärernas villkor och få ut mer konst i samhället. Och du nämnde ju MU-avtalet, och jag kanske bara kan sammanfatta. Du kanske ställer upp på det Gunilla sa tidigare med att det ska villkoras. Alla offentliga medel ska man betala MU-avtal. Ja, det är, för mig är det helt självklart. Ja. Helt självklart. Ja. Och dessutom så, jag hade faktiskt en diskussion med Joakim Stungne på Kulturdepartementet i radio om det här. Där han faktiskt försvarade att konstnärer ibland jobbar gratis. Mm. Därför att han, just, det var en av myterna tror jag, att man skulle vara, man fick ju ändå en utställning som faktiskt nådde folk och så fick konsten visas och i bästa fall kunde man kanske sälja någonting. Och dessutom ska man ju i princip vara glad för att man får göra det man gillar. Och det här är otroligt vanligt. Ja, så jag hade faktiskt samma diskussion med vår nytillsatta generaldirektör för Kulturrådet. Vet du, jag sökte den tjänsten. Fy fan att de tillsatte den med en annan. Va? Det hade varit något. Den högsta tjänsteman på Kulturrådet i Sverige hade varit Lars Ohly. Då hade det sett annorlunda. Oh. Man kan växa mellan politiken och tjänstemannasidan. Det tror jag säkert. Det tror jag. Ja. Och men det är det är ju faktiskt så det ser ut. Att även på den, nu var jag öppen och lyssnade och diskuterade. Så, men det finns ju en bild av att ja, men konstnärerna säljer ju verken. Så att, men konsthallarna och museerna arbetar ju väldigt ofta inte överhuvudtaget med att sälja verk. Så jag är glad att du är. Och när de gör det så är det ju inte så att hela intäkten går till konstnären heller. Nej. Vi får vara väl medveten om att det är väldigt, ibland ganska små delar av försäljningssumman som går till själva konstnären. Ja, och sen så är vi inne på att man faktiskt kan titta på hela utställningssituationen och synliggöra kostnader. Både för arrangören och för kostnaderna. Hur mycket? Jag jobbade 2 år för den här utställningen. Jag gjorde det inför en utställning på Länsmuseet i Gävle. Jag fick ju då 7000 kronor för det. Men vi skulle synliggöra, men vad kostade min arbetstid? Sen kanske jag ska stå för en del av den arbetstiden. Jag behöver kanske inte ta hela från museet. Jag kan också investera. Men att vi skulle synliggöra budgeten och hur det egentligen ser ut. Så det är ett bättre budgetarbete. Jag gillar din utredning. Men gjorde du det då? Hur mycket var det? 7000 fick du. Hur mycket skulle det ha kostat? Just den har jag inte räknat på. Men man kommer ju upp i många 100 000 faktiskt. Och vi har ju kört så här MU-workshops där vi tittar på det här. Och då har vi ändå tittat på färdigproducerade verk, och det blir ändå en ganska stor kostnad för konstnären att iordningställa en utställning och vara med på alla de mötena. Så det är enormt stora kostnader för konstnärerna, och konsthallarna är otroligt bortskämda med, våra spjutspetskonsthallar är verkligen bortskämda med att konstnären finansierar sin verksamhet själv.
lite via statens, konstnärsnämnden kanske, men att det ligger på konstnären. Och man tycker att så ska vara en del. Man nästan vill hålla en armslängds avstånd här för att betala. Det är någonting med när man betalar konstnären som är så himla laddat. I alla fall för det man själv gör. Jag har varit med om att förhandla om att få betalt på en utställning och inte kunna få det. Men sen kan man ta in en annan konstnär för att hjälpa mig att hänga med utställningen. Då kan man betala. Så det är någonting det här med att betala konstnären. Får jag komma med två kommentarer till det så kan jag säga. Jättesnabbt, ja. Det första är att om Kulturrådets generaldirektör har lite fel uppfattning, det kan vi leva med för vi ska styra honom. Kulturrådet ska politiken bestämma över. Men det är värre när Joakim Stulne säger så. Okay. Han är faktiskt statssekreterare på de som ska styra. Och det är det som vi måste ändra på i valet, att vi måste få en annan syn på konst och kultur i kulturdepartementet. Så vi har... För övrigt måste kulturdepartementet slås ihop med utbildningsdepartementet. Det krävde Bengt Göransson redan på 80-talet när han blev kulturminister. Ja, och vi är tillbaka till det. Kultur och utbildning tillsammans så att man också samlar resurserna. Vilket kommer att ge mer resurser till kultur, men det räcker inte. Vi måste också genomföra 1% av statsbudgeten till kultur varje år. Vi ger 1,7 miljarder mer per år till kulturområdet. Tack för det. och vi tänker ju faktiskt också när vi hör här och ni är så engagerade. Då har man ju många kulturpolitiker som är väldigt engagerade i sitt ämne. Men att man når inte, man är så överens inom kulturutskottet kanske och inom kulturpolitiken, även över blockgränserna väldigt ofta. Även inom partier som är ganska kulturfientliga kan kulturtalespersonen, Folkpartiets kulturtalesperson är ju väldigt kulturvänlig och alla våra frågor säger han ja till, men inte hans parti. Men hur ska ni i kulturens värld få in, så att man vill ju ha en regering som bygger på en kultursyn. Kan vi förvänta oss det av er när ni tillträder efter valet? Jag ska ärligt säga att jag hade det jobbigt i Vänsterpartiet i höstas, alltså förra hösten. Därför att jag föreslog att 1% av statsbudgeten skulle gå till kultur varje år. Och la in det i vårt budgetförslag för kulturområdet och fick stryk. Så att det finns även inom Vänsterpartiet de som inte förstår konstens och kulturens betydelse. Och då uppmuntrade jag människor i partiet att skriva motioner till vår kongress som var i januari. Så argumenterade vi ganska flitigt och så svepte vi hem den frågan ordentligt på kongressen. Så att vi har ju kongressbeslut, det var ju mycket bättre. Men nu kan ingen ifrågasätta det. Och nu har vi verkligen ett kongressbeslut på att Vänsterpartiet kräver att 1% av statsbudgeten ska gå till kultur varje år. Bra. Allt annat än ett kultursamhälle är ett omänskligt samhälle faktiskt också. Och nu ska vi komma in lite på procentregeln här då, som du tog upp förut. För det tänkte vi att vi skulle... Vi pratar inte med Gunilla om den, för vi ska faktiskt ha ett annat seminarium där Gunilla också ska vara med. Så vi ska grilla henne igen här. Nu ska vi se på mina frågor. Här. Ja, procentregeln är ju en regel där man, som du också nämnde förut, som har funnits sedan 1937, och man avsätter 1% till konst i samband med byggnationer. Och den här regeln är spridd och känd och ganska, den fungerar väldigt väl på det sättet att man får ju också pengar från, det tas ju inte av kulturbudgeten, utan när man bygger ett hus så är det den budgeten som ska stoppa in den här procenten. Och det är också betydelsefullt att det kommer in lite andra pengar in i den här konstvärlden. Och det är också lite symptomatiskt då tycker jag att det är här så faktiskt som konstnärerna kan förhandla sin ersättning på ett helt annat sätt än kring utställningsverksamheten. Så det fungerar på det sättet lite bättre. Det är ganska, eller många ställen som är ganska bra. Men tyvärr så är det ju alldeles för lite som du säger. Men hur, om man tar en procent, hur tycker du att vi ska göra för att skapa fler estetiska, attraktiva, intressanta miljöer som tilltalar det här kultursamhället? Har du lite övergripande idéer om hur vårt samhälle ska se ut? Alltså, som jag sa så är regeln fantastisk, den är framsynt, den är viktig, den måste följas. Men för att få institutioner, byggherrar, även privata fastighetsägare att följa den här, så krävs det också att vi... Det här är en installation. Ja, kan du hålla fokus? Det är jätteroligt. Så krävs det faktiskt att vi både ser till att den faktiskt blir bindande för det som vi själva kan besluta över. Så att där ska man inte kunna strunta i 1%-regeln. Det är stora byggnationer som vi genom skattebetalarnas pengar använder pengar för att finansiera. Då ska 1%-regeln gälla. Mm. Men sen också att vi faktiskt uppmuntrar till att även privata investerare som bygger stora hus eller stora byggnationer också följer den här 1%-regeln. Mm. Så att in med den i kulturutredningen. Hur ska vi binda
få en bindande regel som i större utsträckning följs och som gör att vi faktiskt får konst och kultur i vår vardag i mycket större utsträckning. Och då har vi ju alla, dels har vi alla nivåer för offentliga med stat och kommun och landsting. Så vi har ju en ganska spridd, vi måste gå via regioner och kommuner. Men vi har också den här bolagiseringen. Och det är ju nu så att man, jag tror inte att Vattenfalls stora kontorsbygge ute i Solna, att det satsades någonting på konst och kultur när det byggdes. Så det var ju en enorm investering för inte så länge sedan. Hur ser du på den här procentregeln i förhållande till det? Och när vi själva äger bolag och företag så är det självklart att det ska gälla samma regler där som för den verksamhet som vi finansierar direkt via skattsedeln. Så där ska det inte finnas någon skillnad. Om man har ett kommunalt bostadsbolag till exempel så ska de följa samma regler som kommunen i övrigt gör. Och jag vill ju ha en bindande regel för allting som har med skattebetalarnas ägande och skattebetalarnas pengar att göra. Sen är det lite knepigare att lägga en sån regel bindande på rent privata verksamheter. Men där kan vi kanske gå andra vägar och uppmuntra det på olika sätt. Och dessutom så finns det också, det ska sägas, privata värdar och privata fastighetsägare som följer den här regeln därför att de tycker att den är viktig och förstår vikten av konst i närmiljön. Vi tänkte att för den här första delen då med bolagiseringen, så om man skulle ha ett statligt direktiv som tydliggjorde hur man ska agera, det, kan det vara en framkomlig väg? In med det i kulturutredningen, jättebra förslag. Ja. Okej. Och det andra förslaget, vi har många förslag som vi jobbar på, det är med, som kan röra fastighetsägarna och det privata. Men det kan också röra kommuner och landsting ute i regionerna. Och det är att skapa ett slags stimulanspaket för de som faktiskt inför den här procentregeln som en regel. Så att komma kanske både med stöd i utbildning och så, hur man gör. Men också faktiskt i rena pengar, att stimulera den här. Det har funnits olika sådana projekt genom åren. Som har fungerat väldigt väl och fått fart på, för kommunerna är sugna på när de får lite delfinansiering från staten och stöd. Det är ett jättebra förslag som kan kombineras med det som vi i Vänsterpartiet har krävt, nämligen ett avtal med SKL. Att Sveriges kommuner och landsting skriver avtal med staten om att följa det här. Mm. Och gärna kombinerat med stimulanspaket så skulle vi faktiskt få en ordentlig höjning av konsten i nya projekt. Mm. Det är jättebra, och vi tänker faktiskt med SKL också, man kanske kan skriva avtal om UV-avtalet. Absolut. Så där in i kulturutredningen. Sen vågar jag däremot inte ta ansvar för SKLs kommande majoritet och hur de ställer sig. Men vi ska nog sätta press på det. Ja, men för det vore ju en väldigt bra väg att komma fram. Men när du säger kulturutredning, hur lång tid tar det så? Det tar ett par år och vi får inte sitta overksamma under den tiden. Det finns saker vi kan göra direkt. Och en fråga som jag brinner för, det är ju kulturskolan. Där behövs det inte någon större utredning för att faktiskt genomföra ett maxtak för hur mycket det får kosta att gå i kulturskolan. Idag så har vi skillnader från 0 kronor per termin och barn till 1600 eller 1700 kronor per termin och barn. Det är helt orimligt och det är en av de viktigaste reformerna för att barn och unga faktiskt ska kunna komma i kontakt med olika former av kulturskapande och därigenom också få ett intresse för konst och kultur. Det är ju väldigt bra. För mig personligen var det ju absolut genom. Jag kom inte från något konstnärshem utan det var ju kulturskolan i Södertälje som hade väldigt för. Var man många barn så var det väldigt, väldigt billigt. Kostade nästan ingenting när jag började spela både ett och två och tre instrument eftersom jag hade flera syskon. Så det ser vi fram emot. Ska vi ta en fråga om de estetiska ämnena på gymnasiet i anslutning till det? Hur ser du det? Ja, jag väntade på den för att det är min käpphäst. Jag är ute och pratar mycket om vem som är felet, att det går åt skogen med så mycket. Och jag brukar säga att allting är Björklunds fel. Nu kanske det inte alltid stämmer, men i det här fallet så stämmer det faktiskt. Det här är helt och hållet Jan Björklunds fel. Vi har en utbildningsminister som inte förstår konstens eller de estetiska ämnenas betydelse i skolan. Och om man nu ska motivera, det är kanske så att vi måste motivera mer än med konstens egen betydelse, vikten av estetiska ämnen i skolan, så är det faktiskt så att det finns mängder av forskning som visar att elever som får möjlighet att också lära sig estetiska ämnen har lättare att lära sig teoretiska ämnen. Det hänger ihop. Så att till och med utifrån hans eget utbildningspolitiska perspektiv så är det idioti att ta bort de här ämnena som kärnämnen i gymnasiet. Så tillbaka med dem direkt. Det behöver vi inte heller utreda. Absolut. Det här handlar också om en grundläggande människosyn. Och det är ju lite sorgligt för oss inom kulturvärlden att vi måste ta det på den här basala nivån. Men så är det faktiskt, att väldigt många människor kopplar inte ihop det. De tror ju att kulturen kommer som någon liten krydda. Och i och för sig så hade vi väl lite så i skolan kanske redan när jag gick. Att det var roliga timmar och då fick man rita. Och sen gjorde man de nyttiga ämnena. Men nu är det enormt tydligt budskap från Björklund och andra att det är matematik och nästan ingenting annat som gäller. Så jag är glad att man kan få en annan syn på det. Dessutom hänger ofta matematik och musik hänger ihop på sitt sätt också. Så, ja. Och ett departement.
utbildning och kultur. Det kommer naturligtvis också underlätta att de här kulturpolitiska frågorna faktiskt får genomslag också i utbildningspolitik. Jag skulle ju vilja se de här regeringssammanträdena genomsyrades av kultur. Kan ni inte ha en liten sån arbetsgrupp som för in kultur, så att den alltid finns, det här då, som du beskrev? Kommer jag in i regeringen, vilket ju inte är troligt, eller i alla fall inte sannolikt. Så, men gör jag det, då ska jag definitivt lägga förslaget att vi ska ha kulturella workshops i det. Ja, jag tror att vi kan faktiskt öppna upp de här sammanträdena. Det stimulerar ju, det vet vi ju. Absolut. Vi är gärna med. Ja, nej, men jag tror att vi alla skulle tjäna på det. Ja. Då har vi bolagisering. Vi har tagit ner det här. Det känns att du vet mycket om våra frågor och hur vi ser på det. Det är vi jätteglada för. Och vad som är viktigt för konstnärerna. Och du nämnde IV-ersättningen. Och det är ju en ersättning man får för när man har offentlig konst. Så räknas det ut. Så där får man en liten summa varje år faktiskt. Om man har konst i det publika rummet. Så finns det en ersättning som man får via staten, IV-ersättningen. Och den jämför vi med biblioteksersättningen där författarna får när man lånar böcker på biblioteket. Och för att den här ska uppnå samma nivå för konstnärerna som författarna så saknas det 15 miljoner. Är du beredd att tillsätta det direkt? Vi la 10 i senaste budgetalternativet och vi finansierar ju det genom att vi faktiskt lägger på den här höjningen till 1%. Inte på ett år och inte på två år. Därför att det är 1,7 miljarder mer per år vi pratar om. Men första året lägger vi på 600 miljoner mer. Och då ryms det faktiskt de här 10 miljonerna lätt. Och sen fortsätter vi ju ökningen. Och där har vi inte skrivit in exakt vad de 200 miljoner som vi räknar med varje år ska, som kulturbudget ska ökas med, kommer exakt att gå till. Men vi ska ganska snart upp till de 15 miljonerna som går att kräva. Det är bra i det här bild- och handlingsprogrammet att man också tittar på. För man kan ju ha att man bekostar. Du var inne på långsiktigheten. Och de här visningsersättning och upphovsrättsliga ersättningar. Det är faktiskt det närmaste vi kommer någon slags pension. För de fortsätter ju att trilla in. Och även om vi tänker att vi jobbar hela livet så kan vi bli så sjuka som vi inte kan. Så man ska ju titta på kombinationen upphovsrätt till ett långsiktigt projekt. Det behövs ju en mångfald av finansiering. Så det känns det också som att du är med. Vi har ju också konstmarknaden ändå. Det säljs ju en del konstverk på olika nivåer. Vi har ju en marknad som är gigantisk som inte berör så många konstnärer i dagliga verksamheter. Men däremot så fanns det en verksamhet som var väldigt stor som var eller finns fortfarande ska jag säga. Men hälften av Sveriges konstföreningar har gått i graven. Så det handlar väl dels om att företagen har ändrats och olika apoteket privatiserades. Då försvann en jättestor konstförening som brukar köpa väldigt mycket konst. Så vi tänker att vi behöver stimulera det här på något annat sätt. Vad säger du om det? Nu läste jag det för att det är en ganska ny fråga. Ja. Jag förstår ju direkt problemet. När konstföreningar försvinner så minskar ju också möjligheten att faktiskt leva på sitt konstnärskap. Eftersom som det blir mindre utrymme för försäljning. Men hur kommer vi åt det med privatiserade marknader? Den där måste jag klura på. In med den i kulturutredningen. Ja. Men det låter larvigt, men det är faktiskt så att man har inte alltid svar. Men vi kan vara helt överens om att detta måste naturligtvis vara ett problem. Och hela min ambition det är ju att kultur och konst ska få ta mycket större utrymme i samhället. Och som du sa så är det inte för att ni ska få arbetstillfällen. Men det blir ju en effekt av att vi höjer konstens betydelse i samhället. Och genom att göra det så ska vi också se till att fler får möjlighet att leva på sin konst. Vi har två konkreta förslag förstås för den här konstmarknaden som handlar om inköp av konst. Och det ena är att vi konstnärer har ju 4 momsatser att förhålla oss till. Det är 0 och 12 och knappt det går, men man får ju sitta med det där. Och annars så har bokmomsen till exempel 6%, jag tror teaterföreställningar är 6%. Om jag skriver en text är det 6%. Varför har inte konsten 6%? Nej, jag håller med. Jag tycker att det är helt rimligt att vi har en kulturmoms. Mm. Och att den ligger på bokmomsens nivå är väl självklart. Mm. Så finns det ett annat mycket märkligt undantag för konsten som vi ser det. Och det är om företag då handlar möbler och annat eller en sån här, jag tror att man kan köpa något affischliknande, då får man dra av det här i sin företagsverksamhet. Vilket ju är självklart för många företag att man drar av allting man köper in. Men jag tror säkert också att de får dra av konsten och gör det. Det tror jag, det är jag övertygad om. Men faktiskt är det så att konsten är ett undantag där. Man får inte dra av den. Och vi tänker att det är ju, argumentet har ju varit, ja men den stiger i värde, då investerar företagen i konst och sen säljer den och tjänar massa pengar. Men det är väl inga problem. Då kan man ju beskatta när man säljer det i så fall. Så
Och det här när vi för fram det, då får vi höra att nej, ni vill inte införa några undantag, brukar svaret vara. Men vi, det här är ju det som är undantaget. Mm. Hur ser du på det? Nej, ni har helt rätt. Alltså, det är inte rimligt att konstsoffan som står här med avdragsgill medan fotografierna på vägarna inte är. Så, tack för det. Ja. Och vi har ju väldigt dålig social trygghet för kulturskaparna som du vet. Det hänger ju på inkomsterna. Men vi har nämnt här någonting om teateralliansen. Tror du att det är möjligt framkomst att göra en slags allians som skulle skapa en trygghet för konstnärer? Man kan säga lite kort för att konstnärerna är en väldigt differentierad arbetsgrupp. Vissa jobbar mot konstföreningar och säljer mycket och andra jobbar med projekt och kanske inte säljer enstaka verk. Så det ser väldigt olika ut. Och vissa är anställda och här skulle en sån här allians kunna fungera. Är det någonting också som ska in i kulturutredningen? Ja, det är det faktiskt. Vi har faktiskt skrivningar om det i vår kulturpolitiska motion. Att vi tycker att man ska utreda förutsättningar för att bilda en fjärde allians. Mm. Och den ska gälla bild- och formkonstnärer. Och den kan ju inte se exakt likadan ut som de andra. Så det är därför den måste utredas. Mm. Vi kan inte bara plagiera och säga att vi redan har en modell. För det har vi inte. Mm. Men jag tycker definitivt att ambitionen ska vara att vi ska skapa en sån. Vi har planerat att träffa Teateralliansen och andra och lära lite av dem och hjälpa till med förslagen. Hur en sån här kan se ut. Tänka lite kring det. Och jag antar att du är med på att trygghetssystemen bör anpassas även efter konstnärer. Vi är nu med och betalar faktiskt in i det här systemet men hamnar ändå utanför. Man anmäler inte ens vården, så har det varit för mig själv också. Men det är ingen idé att ens börja anmäla om man är hemma och sjuk några dagar. Vad säger du om det? Ska det anpassas? Ja, det ska det. Men där har vi ju också ett problem. Och det är ju att i princip hela Kultursverige bygger idag på egna företagare. Mm. Och ibland kan ju det vara självvalt och då ska man naturligtvis få så goda villkor som möjligt. Men många gånger så tror jag att man upplever det som att man faktiskt har tvingats in i ett företagande. Och när det sker, då försvinner en del av de rättigheter man tidigare har haft. Till exempel med det här projektosen som vi pratar om, med projektarbeten som man får. Så har det tidigare ändå varit någon sorts regel att den som beställer också betalar sociala avgifter och liksom försöker att finansiera hela projektet. Numera så märker jag på väldigt många konstnärer som jag träffar att det är väldigt sällan som man får hela paketet utan man får en summa och så ser de att du betalar själv sociala avgifter, du klarar själv av dina försäkringar och sånt där. Och det kräver oerhört mycket administration och det kräver oerhört mycket kunskap ibland om vilka regler som gäller, hur man ska få ett försäkringsskydd. Och jag är helt övertygad om att är det någon grupp som inte utnyttjar sociala försäkringar så är det konstnärer. Därför att de helt enkelt inte, de tror inte att de tjänar på att göra det och de vet inte riktigt hur det går till. Och det här måste vi komma till rätta med. Så att, och när man försöker så blir det så krångligt så att man ger upp. Ja, så tror jag det är. Utan det är väl konstnärer som drabbas av allvarlig sjukdom och som inte kan arbeta på lång tid. De måste ju. Men är man borta några dagar eller behöver att inte kunna arbeta en vecka. Mm. Då tror jag väldigt många gånger att man bara betalar det av egen ficka. Det tror jag också. Jag är övertygad om faktiskt. Är det någon fråga nu av de här som du skulle kunna lyfta upp? För kulturfrågorna är ju sorgligt undanskymda i valrörelsen. Vi tycker ändå, vi har ju våra seminarier och så, men på den stora scenen så, och på de politiska utfrågningarna i tv ser vi inte mycket om kultur heller, tycker jag. Har du någon fråga här som du kan lyfta upp och ta med in och göra synlig i valrörelsen? Ja, alltså trots allt så blir ändå resursfrågan väldigt viktig. Vilka ambitioner man har måste ändå motsvaras av att man faktiskt finansierar förverkligandet av de ambitionerna. Och därför kommer 1%-regeln att vara viktig för oss att lyfta fram som ett sätt att visa kulturens betydelse i samhället. Och jag hörde ju hur Stefan Löfven fick kritik för att han inte hade nämnt konst och kultur. Mm. Nu är ju inte Jonas förrän på fredag, men jag ska göra mitt bästa. Ja, bra. Tackar vi för. På fredag har vi också, eftersom vi nämnde procentregeln, och så har vi ett seminarium om procentregeln. Så jag hoppas att du kan vara med. Tyvärr inte, för jag sitter i EU-nämnd i riksdagen på fredag. Så jag åker härifrån imorgon kväll. Ja. Och jag tycker det var mycket positiva budskap här från den här sidan som vi ändå många tror kanske kommer vara den som tar över regeringen efter. Så vi hoppas verkligen att ni får med kulturfrågorna. Vi är gärna med och diskuterar och stöttar och ja, lyfter fanan och sådär. Så hör av er till oss om det är någonting som vi kan. Vi tackar så hemskt mycket för att ni tog er tid att vara här med både terapi och kultursamtal. Och ni ska få faktiskt någonting här som jag ska båda två.
Det ena är vår tidning, Konstnären. Tack så mycket. Och det andra är ett vykort till den framtida kulturministern som vi alla kommer skicka och hoppas att man kan faktiskt här, man kan göra vad man vill. Man kan skicka in det tomt och säga att kulturens ram är tom, eller man kan rita någonting eller skriva någonting eller skicka ett budskap till. Så varsågod Lars, här får du dit, och det är tyvärr något tomt på en gång. Och sen är ni varmt välkomna till vårt seminarium på torsdag morgon. Och det, man kan mingla lite här ute i trädgården. Men jag vet inte om ni kanske inte har tid att stanna här, för ni har hektiskt. Jag ska program. Faktiskt iväg på en debatt som ni gärna får komma till. Den börjar inte för en kvart över 11, men jag ska det där tidigare. Den handlar om funktionshindrade konstnärers villkor. Jag tror att det kan vara oerhört intressant. Den är på Mellangatan 45. Okay. Så då tackar vi så väldigt mycket för att ni alla tog tid att vara här.